Hallå där! Yeah! Nu läser vi lite mer av den museum. Där borde vara det fjärde avsnittet, tror jag. Och jag planerar att spela in det här. Skit. Suppfellas! Woo! Yes! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu testar vi spela in. Ja, men nu tänker jag spela lite mer om Nisia. Det här kommer bli det fjärde avsnittet. Så... let's go! Vänta lite. Oj, jag har skyddsplasten kvar. Blev det bättre kvalitet nu? Om det blev, så det kan förstå, det kan förklara varför det var så grynigt hela tiden. Vart är jag? Här är den här tortyrstolen. Kommer det någon? Aha. Ja. Vad gjorde jag egentligen där? Jag gjorde ingenting. Jag fick inget. Antingen gjorde jag ingenting eller så missade jag det jag skulle göra, så jag får nog gå tillbaks. Hit. Vart ska jag? Oh. Inte gillat av mig. Här var jag tidigare. Här är den. Oh. Nu ska jag bara ta mig tillbaks. Det var ju det som var det krångliga. Nähä? Ska de inte vara här? Okej, jag är inte riktigt med nu. Ska den här in här? Den där passade ju. Ja. Visst, jag lägger den här. Vrid till den. Oj! Nej, men jag tror inte det här stämmer. Men han har rätt! Ja! Men vad ens det här ska göra, det vet jag inte. Oh, nej, jag vet exakt vart jag ska bara. Jag är så smart, jag bara brainstormar lite. Jag ska bara... jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Faktiskt. Oj då, nej, ja, Trevligt. Okej, jag vet inte vart jag ska. Nu funkar inte det här. Okej, nu! Nu så! Hur dum får jag vara? Rackarns dum får jag vara. Haha! Said I know it! Okej, av ingen anledning så vet jag hur man gör. Av ingen som helst anledning. Yeah. Oh. Det är min godisgömma där. Jaha. Okej, visst. Jag har lite grönt snor i en burk. Termos fylld med snor. Vill du ha den här? Nej,
Jag tror jag ska injektera det i dig. Lampa, du ska få ta andel av mitt försök här. Där. Du ska vara där. Nej. Skit. Kanske jag ska... Jag testar och jag försöker. Jag försöker göra bra. Jag testar och jag försöker. Jag förstör ingenting alls. Så här gör man om man testar. Här är jag. Jag experimenterar. Stör mig inte. Jag experimenterar. Jag försöker experimentera hur mycket den här burken håller. Aha! Hej, lampa. Nej! Men du och jag är smart. Haha, yeah. Down here, daddy. Faster, faster. Jag springer så fort jag kan, så tar det lite lugnt. Jag är bara illa mig. Aj. Nej, nej. Jag vill inte vara i den här leaking-världen. All these nays and no good. What kind of tapper tapper too are you? What kind of tapper tapper too are you? What kind of tapper tapper too are you? Trevligt. Det är typ kloaker. Isn't it dangerous allowing this filthy discharge to collect so close to the core? We can use the flow to drive the turbines. There will always be a torrent of excreta flooding through these tunnels. We can use this to supplement the silent reduction and ensure constancy. God, the stench! This fecal matter is the true product of the age. It's the true project of the age. Jag kanske kan gå här på sidan. Nej, åh, det är du. Hoppas du dör. Dö av elektricitet. Gör det. Ja, nu fattar jag vad jag menar. Men den är översvämmad. Natalie, once bled, the product must be scaled. The I can do something less, ah! Ah! Jag måste nog gå hit. Jag får gå hit för det här för sina gånger. Om jag inte såg helt fel. Det var avstängt, och det var avstängt. Då får jag gå hit. Shut up! Hej, tjena! Där gick han. Vi får skynda sig när han kommer tillbaks. Ja, yeah, nu är jag på andra sidan. Nej, kommer du över 10 nu? Jag kommer inte att komma till er. Ni får komma till mig. Jag tänker inte komma till er. Som om.
Nu är jag här. Ja. Där var grisen! Jag vill inte vara här. Jag tror jag är här. Jag behåller nog lugnet och stannar här. Får se. Hur ska jag ta mig över dit då? Jag får gå runt här. Ja. Han kan inte simma. Han kan inte simma. Vilket jag är glad för. But we can save them. We can set them free. We can replace a rotten old world with a clean new one. Mr. Magnus, you sound every bit the fanatic. Well, how can I be otherwise, Professor? How can any man of ethics simply stand by and watch this world drown in its own excrement? And your engineer, this visionary with whom you embarked upon this course, does he share your views? Indeed he does, indeed he does. The Colton has seen it all before. Now, this is not the first great civilization he has wept for. And so you set about things immediately upon your return. Naturally, these things cannot be left to rot upon the tree, and sponsors were remarkably easy to find. I tell you, Professor, a trail of greed brings rich men to your door like pigs to truffles. So, finally. Skrämmer mig. Där var grisen. Han är snabb. Ja, nu går vi här. Här undan. Finns det inget annat jag kan göra än att vrida på de här? Pigs to truffle. Jag tror jag vill ta mig till andra sidan. Jag tror det kan vara bättre där. Eftersom det har varit på den här sidan båda pusslerna hittills. Eller nej? Nej. Tack. Ni är så snälla. Stänger ni ute mig? Vilken dålig kommentator jag är idag. That's it, Papa. You're so here now. Ja, här är ju min sån här dörr. Är det en till sån här? Här är min andra tandborstemaskin. Där är den förnyade versionen. Okej, dags att starta tandborstemaskinen. Stick in tänderna allihopa, är ni beredda? Ah, det känns så bra i tänderna när ni gör det här. Ja. Nej, du, här var det ganska djupt nu. Nej, där är grisen. Där är en till gris. Hej. Ah. Fint. Bra, ni ska börja brottas. Ja. Jag ser ingen bra framtid för mig nu. Ja, nu går vi här. Men kom igen, stäng av. Han kan inte simma. Han kan inte simma. Gotta tap, tap to you.
Men han är rätt.